Tjena allihopa, detta är Olle här tillbaka med en ny FIFA-video. Och som ni ser så har vi Team of the Year Rama som vi ska göra en liten player review på idag. Och som ni ser till höger om honom så har vi Team of the Year Dani Alves som är FIFA-kungens video. Så om ni vill gå in och prenumerera på honom så lämnar jag en liten link i description. Och om ni vill köpa lite FIFA-coins så gå in och kolla kaptenguld.se för de har väldigt bra service. Och det går väldigt, väldigt snabbt. Team of the Year Ramos, 93-rated, helt otrolig mittback. Han är stark, han har bra acceleration som sagt. Han har 88 styrka, 86 sprint speed och 88 acceleration. Även 92 bollkontroll från mittback som är, alltså det är helt sinnessjukt. 95 heading accuracy, 94 marking och 97 stående tacklingar. Även 84 skottkraft och 88 sliding tackle. Och ja, det var väldigt, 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 väldigt svårt att spela ihop klipp med den här killen med tanke på att han är en mittback och det är stort sett anfallarna som gör mål. Men den här killen var min andra anfallare. Han var uppe i banan hela tiden. Han sprang runt. Han sprang upp och ner i banan hela tiden. Det var helt sinnessjukt. Så det kan jag tycka är ganska dåligt för honom, för att vissa gånger var han inte på plats. Och då fick jag bara hoppas på att David Luiz tog hand om jobbet. Men den här killen är så oerhört snabb så det är helt sinnessjukt. Så han hinner med de här killarna som Aguero som ni ser där. Med tanke på att han har 88 strength, 88 styrka som sagt och 86 sprint speed och 88 acceleration. 600 000 på PS3 och 560 till 70 000 på Xbox. Är han värd om coinsen? Har ni coinsen så gå ut och köp honom. Testa han. Och jämför han med hans vanliga kort. Annars så om ni inte har coinsen, gå med hans vanliga kort. Jag tycker ungefär de är lika bra. Bara att den här killen är mycket, mycket snabbare än hans vanliga kort. Men detta var då som sagt en väldigt, väldigt kort video. Jag vill bara informera lite om han är värd priset och säga vad han är bra på och sånt här. Men i min nästa video så ska jag göra en liten Road to Glory video som sagt. Det var ungefär en månad sedan jag la upp den här squadbilden på mitt lag. Och då sa vi om vi kunde få 200 likes tror jag det var, eller 100 likes, så skulle jag göra en Road to Glory video. Och ni smashade den totalt, så jag ska absolut göra en Road to Glory för er. Och episode 1 ska vara i min nästa video då som sagt, och den ska komma inom kort, det lovar jag. Men som ni ser här, Team of the Ramos, så gör han 9 av 10. Väldigt snabb, otrolig teknik. Som sagt, han har 92 bollkontroll från mittback, det är helt sinnessjukt. Han är jättestark, 88 styrka, mycket bra på huvudet, 94 heading och 95 heading accuracy där. Bra passningar, 81 på kortet och han är ganska billig, 600 000 och 560 000 på Xbox. Det jag kan tycka är dåligt med han är att han är väldigt kort. Han är 1,83 lång för att vara en mittback, vilket inte är det längsta. Men han har 99 jumping så han kan hoppa väldigt högt i alla fall. Dueliga work rates, kommer upp i banan hela tiden och är min andra anfallare som sagt. Så jag får hoppas på det bästa att David Luiz tar det. Fast han har samma work rates, men han känns som han är Ramos är alltid ett snäpp för David Luiz. Men om ni ska köpa honom, köp honom med en mittback som har low-high work rates. För att den här killen kommer upp i banan hela tiden. Så man ska ha någon som håller vakt på Team of the Ramos. Men ja, det finns inte mycket mer att säga i denna videon. Glöm inte att prenumerera och gilla för som sagt, min nästa video är en Road to Glory-video. Så den ska komma upp inom kort. Så ja, det finns inte mycket mer att säga. Ni får det bra, glöm inte att prenumerera och gilla. Och vi ses i nästa video, så ha det bra. Hej då.